Kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Start 800. Det var halt, ja. Vänster 3, halvlångt, 330. Vänster 3, halvlångt, 330. Hornhål vänster i vägskäl och grus 150. Litet lyft 400. 400 och krön 200. Krön 200 här framme. Och så är det litet krön 160 till vänster 2 halvlång. Ja, sa du 60 sa du? Plott. 160 till vänster 2 halvlång. 30, litet krön i höger 4 halvlång. Litet krön i höger 4 halvlång, 30. Till vänster 3, 40. Till höger 1 i vägskäl. Så höger 1 i vägskäl, asfalt 220. Och litet krön 220. Sen 220 och så har vi höger rätt i vägskäl. Höger rätt i vägskäl, grus 320. Grus 320, krön 120. Krön 120. Och litet krön i hus 90 till vänster rätt i vägskäl. Vänster rätt i vägskäl, 180. 180, höger 2, 60. Höger 2, 60 till vänster 3, 270. Vänster 3, 270. Till höger 1 i vägskäl. Så här framme, höger 1 i vägskäl. 140 till vänster 1, halvlång 80. Vänster 1, halvlång. Vänster 1, halvlång 80. Höger 1, 30. Så höger 1, 30. Kort, höger 3, sten inner. 10 till öppen vänster 1, ny brett. Så ny brett här. 140, höger 2 minus. Höger 2 minus, till vänster 3 minus, 240. Och lyft 180. Lyft 180 till krön 140, pass upp litet krön 40. Så litet krön 40, höger ett i vägskäl. –600. –600 och långt krön 70 till vänster 2 plus. –Vad ska du repetera? –Långt krön 70 till vänster 2 plus. –Är det före krön, va? –Vad sa du? Vänster 2 plus. –Det är de här jävla måttena. –100, vänster 5, halvlång 50. Höger 4 minus, lång nype 3. Nype 3 och 160 till vänster 6 över litet krön. Vänster 6 över litet krön, 200. Pass upp, höger 4, 30, hornhål höger i vägskäl. Höger 4, 30 och hornhål höger i vägskäl. Och krön 300. Krön 300,
Litet krön vid träd 200. Litet krön vid träd 200 och litet krön 220. Så litet krön 220 och lyft 180 till litet krön 60 till höger 2 plus. Så litet krön 60 till höger 2 plus. Vänster 1 30. Litet krön 150. Litet krön 150. Höger 1 halvlång 120. Så höger 1 halvlång 120. Så och där den där jävla bollen. Vänster 220. Till vänster 2 minus. Vänster 2 minus. 80 till höger 5 30. Litet krön 80 till höger ett i vägskäl. Litet krön 80 till höger ett i vägskäl. 30 till litet krön 80. Litet krön 80 till vänster 5 över krön 30. Till höger 5 plus 100. Höger 5 plus 100. Vänster 6 30. Vänster 6 30. Till vänster 1 plus. 40, höger 3, höger 3, till vänster 4, 20, öppen höger 1, sten inner, öppen höger 1, sten inner, 30, vänster 1, halvlång, 250, 250, till vänster 1 i vägskäl, 80, vänster 1 i vägskäl, 80, höger 4 halvlång. Höger 4 halvlång 80. Litet krön 170. Litet krön 50 till höger 6 halvlång. Litet krön 50 till höger 6 halvlång 40 och mål 250. Stopp. Bra jobbat. Bra Mats.